Nej, nu börjar jag tröttna på det här. Han har ju stått där inne och kammat sig i 3/4 nu. Men det är ju stor grej för honom att bli utsett till Göteborgs säkraste spårvagnsförare. Ja. Och hur vill du ha bilderna då? Se till att det blir naturligt bara. Ta dem direkt innan han är beredd så det inte känns uppställt. Ursäkta mig, men vad håller du på med? Ja, men jag tänkte det blir bra så här, till första sidan. Ja, du, det här lär inte hamna på någon första sida, inte. Men förra veckan, när du intervjuade henne, Miss Fröken Sverige, då hamnade hon på första sidan. Ja, dra på dig en bikini du också. Och garanterar jag att du hamnar på första sidan. Rolf, försök att slappna av lite grann och tänk inte på att det finns en kamera här. Okej? Ja, det lär väl inte bli mer naturligt än så här. Tack. Bra. Tack. Vi ses på stadshuset sen då. Okej. Hej då. Hej. Okej, Rolf. Berätta hur det känns. En bankett på stadshuset bara för din skull. Med medaljutdelning och allting. Jo du, det här kom ju inte en dag för sent. Nej, det vet väl varenda människa att Rolf Allan Mjunstedt, det är säkerheten själv. Hej då. God dag, Nils. Jag sitter här och blir intervjuad av en riktig journalist. Hej, hej. Hej, hej. Får man slå sig ner här? Ja, visst. Bara du är tyst. Just det. Såg du till, ser du. Jo, som jag sa. Rolf Allan Mjunstedt är kanske en av... Jag är granne med Rolf, så jag bor ovanför. Jaha, men då kanske du har en del att berätta om Rolf. Ja, jag kommer det har han säkert inte, nej. Nej, vissa saker får inte läcka ut. Just det. Men du har åkt med Rolf någon gång, kanske? Ja, jag åker så ofta jag kan, för att då vet jag, då får man nämligen en behaglig och trygg och stabil 2G-trygg. Ja, stabil, färgglad, väldoftande, vacker resa och gratis. Rolf, var det inte jättehård konkurrens om det är priset? Jag menar, det måste ju finnas fler förare som också kör prickfritt. Hör nu, lilla duva. Alltså för att få det här priset så hjälper det inte att man bara har kört prickfritt i jobbet. Om man har den minsta lilla prick på sig helt privat i trafiken så är det kört. Så du har aldrig någonsin råkat ut för en olycka? Men min lilla, lilla lammkotlett. Alltså mannen du ser framför det här, skriv. Mannen du ser här, han har aldrig någonsin och kommer aldrig någonsin att råka ut för något litet misstag i trafiken. Nej, 2S. Det räcker med 3. Alltså inte ens som liten när jag körde moped hände det med någonting. Jag kan inte minnas att jag ramlade en enda gång. Det är inte så lätt med en flakmoped här. Just det. Jag kommer ihåg att redan de gamla grekerna hade... Då har jag nog så att det räcker. Tack ska du ha, Rolf. Tack ska du ha själv. Ska du redan gå? Ja, men vi ses ju på stadshuset ikväll. Vi ska ju ha medaljutdelningen också. Just det. det är dans efteråt också sen. Jaha, vad kul! Ja. Hej! Hej, hej. Hej, hej. Puss, puss. Vilket kex, va? Kex? Hur kan du tänka på mat nu? Det här är viktigt. Du, Henry! Vad bra att du kom. Jag tänkte jag skulle be dem i tjänst. Ja, vadå då? Jo, du vet den här lilla parketten de ska ha för mig ikväll. Ja, visst. Vi kommer hela gänget. Ja, det är bra, det är bra. Men du vet ju nere på stadshuset, det blir ju fruktansvärt flådigt med både... Ja, det är ju pamparna och det är direktörerna, det är cheferna, det är stofilerna, det är veterinärerna, det är marmor och det är allt sånt där kraft. Och då tänkte jag så här att det blir ju väldigt föttigt om jag kommer åkande i en sketen spårvagn. Så därför tänkte jag att om jag lånar din bil så blir det mycket bättre. Hur har du tänkt dig att jag skulle ta mig dit då? Nej, men nu behöver du väl inte vara så himla sniken. Alltså, Henry, detta är mitt livs absolut största dag. Va? Du kan väl åka som alla andra vanliga människor, spårvagn. Ja. All right. Men var försiktig om den. Jag har precis lackat om den. All right. All right.
han är inte så dum den killen. Kom nu, åker vi. Nej, men vad gör du? Ta hit nycklarna. Nej, men det är bättre om jag kör. Det är, tänk om du krockar på vägen hem, vore för smädligt, vet du. Alltså, Nisse, Pisse, Päronpung. Så dum, så dum, så dum. Va? I alla dessa år som jag har kört omkring på vår jord har jag inte krockat en enda dag. Varför skulle jag då krocka just idag? Statistiken, Rolf. Vadå statistiken? Statistiken, det är din tur att krocka idag. Visste du att 100% av dem som krockar för första gången aldrig har krockat förut? 100%? 100% av dem som aldrig har krockat förut gör det för första gången. För första gången? Alla... 100% av alla... Ja, men kör då! Det är fantastiskt. 100% av dem som aldrig krockar tillsammans men gör menar... det till 100%. Hur menar du att... Ja, 100% men varför... av alla de som krockar. Ina, tänk om det har hänt något. Nu när de har lånat Henrys bil och allting. Men nej! De skulle varit här för över en timme sen. Men snälla Bettan. Va? Jag menar, Rolf, han är ju säkerheten själv. Vad spårvagn jag, det behöver han ju inte styra. Vad är du så himla rädd för egentligen, va? Du, tror du att de har blivit sexuellt antastade, eller? Du har en blind bag lady då, eller? Hej, flickor! Hej! Nej, men vad är detta? Har ni inte bytt om? Vi ska ju gå nu! Nu? Vi ska inte vara där för om 3 timmar! Ja, men jag vill vara i god tid, ser du. Ja, men skynda er! Upp och byt om! Upp och byt om! Upp och byt om! Nej, men lyssna nu. Va? Nej, jag ska vara... Lisse, upp och byt om! Bettan? Ja? Kungen har inte ringt. Nej, inte än, nu du. Skulle han ringa så kan du väl hälsa att jag, han kom. Kom. Du, alltså jag är alldeles, jag tycker detta. Jag har aldrig varit med om något sånt här, Bettan. Första gången som jag... Lugna ner dig. Ja, men jag är inne i lugnad, Bettan. Du förstår att det är bara att jag... Du? Ja. Vet du vad jag har min livrem? Här? Det var väl ett bra gömställe, va? Ja, men slipsen! Men slipsen, var har du den? Voilà! Ja! Men lugna ner dig nu, då! Jag är inne i lugnad. Hur ska jag kunna vara lugn när du inte är ombytt än? Skynda dig, Bettan! Ja, då! Du, jag tänkte på den här slipsen. Eller, tror du den passar nu när vi ska möta alla storpamparna? Jag menar, är den inte lite gul? Jo. Jag tycker mig kunna ana något gult i den. Du, tar den randiga istället, Rolf. Nej, men då passar den inte till kavajen. Ja, jag fattar inte hur du överhuvudtaget kan gå och köpa en sån här kavaj. Jag har inte köpt den kavajen. Jag fick den gratis när jag köpte slipsen. Fick du betala för den slipsen? Ja, men bara för du nu inte förstår dig på modernt mode. Va? Bettan, du kan väl skynda dig, du? Det är faktiskt årets spårväxel, spårvagnsförare vi är. Du kan väl... Du säger ju bara för att göra mig nervös, Bettan. Hela tiden ska du hålla på och få mig nervös. Jag kan inte... Du hur stor... Nej! Vad gör jag? Blir du lycklig nu, eller? Ha? Vad tycks, voilà? Hjälp mig, Bettan. Knyten. Du... Vad vill du ha för knut då? Ja, det spelar ingen roll. En slipsknut blir väl bra. Bettan, det här är inte klokt. Men lugna ner dig. Jag säger att jag lugnar ner mig. Ja, men du darrar ju hela tiden. Gör jag inte alls. Det är golvet som darrar. Du skakar hela tiden. Nej, det är inte jag. Jo, det gör du. Men knut! Så. Ah, ska du strypa mig? Och vad ska du där ner och göra nu då? Vi ska ju gå. Ja, men jag måste dra i den om det ska gå ner över magen, Rolf. Hej! Nej, men vad du är barnslig! Jag är inte barnslig. Nu provar vi kavajen, du. Ja. Längre ner. Nej, men jag vill säga det då. Så, får se på den nu då. Titta, sinne, men vad fin du blir. Ja. Va? Nej, men gå och spegla dig nu för att se. Va? Nej, men titta här. Det blir ju jättefint. Ja! Det är inte alls så gult som jag tyckte att det var. Va? Det tycker jag, Bettan. Vad tycker du?
Ja, du kommer i alla fall att skilja dig i mängden, du. Men det är ju perfekt. Då ser ju alla vem det är som är pristagaren. Ja. Ta-ta-ta-ta-ta! Nej, sluta hoppa! Det är samma! Ta av dig den! Ta av dig den! Av med den bara! Men vad ska jag ha på mig då? Det skiter jag i, du får gå naken om du vill. Men i den kavajen kommer du inte in på min fest. Rolf, lugna ner dig. Sluta nu och rolfa mig. Om den mannen inte går upp och byter den kavajen, så kommer ingen att lämna det här rummet. Men hur ska jag då komma upp då? Det här är väl ingenting att bråka om? Men det handlar ju bara om en liten kavaj. Det är du, din lilla lösnagel. Det handlar inte om en kavaj. Det handlar om två kavajer. Jaha, varför byter du inte själv då? Svullo. Du, hallå där i huvudet. Då kommer de ju att tro att det är han som är pristagaren. Ja, men det gör inget. Nisse, varför kan inte du byta kavaj? Det är ju ändå Roffes dag idag. Ja, okej då, men det är han som ser ut som en saffranssvullo. Varför ska han ta sån tid nu då? Ska vi ta hela dagen och byta? Nu åker vi utan honom. Men lugna ner dig nu, han byter väl så fort han kan. Rolf! Men varför har du inte bytt nu då? Jag har bytt, det är inte samma det här. Nej men Nisse! Vänta, det här är inte samma kavaj. Nisse passar på att köpa två stycken. Okej. Vad tänker du göra nu? Okej. Men vad håller de på med där uppe? Vad tror du? Efter det du gjorde ska du vara glad att de följer med. Ja, men den där herrmåpan, han ville ju inte byta kavaj. Du var ju tvungen till att ändra lite på den. Ändra lite på den? Du, det var inte bara kavajen du ändrade på. Hela köket är fullt med ketchup. Nej, men se där, då kanske vi kan ge oss iväg äntligen. Åh, nej! Ja, men vad är det nu då? Klacken gick av! Nisse laga! Alltså, det här är en kompott mot mig. Det här är mitt livs viktigaste dag. Och ni gör allt för att sappa den. Nej, det går inte. Du får gå och hämta bilen som kilar in upp och byter skor så länge. Ja, vad bra. Jag måste ändå gå på toa också. Nej, men har du inte gjort det? Du använder superlimmet. Ja, då är vi på väg då. Ja, vad spännande va? Ja. Dricka champagne och träffa alla de där pamparna. Ja, lika bra att du förbereder på att bli van över det nu. För att du är Rolf en av pamparna, ser du. Ja, det är ett förslag om att de ska sätta upp en skylt på Rolfs spårvagn. Det står så här, vi åker just nu med Göteborgs säkraste spårvagnsförare. Så. Ja. Det var inte illa, du. Nej. Vem kom på den idén? Ja, Rolf. Nisse? Du hörde väl heller ingenting, va? Jo, men jag hörde nog fel. Vad i hela Hisingen håller du på med? Förbannade drömmen! Och har du ögonen till? Vad menar ni, människa? Det var ju ni som körde på mig! Nu är du tyst! Förbannade vingenpelle! Vi har faktiskt haft högertrafik i det här landet sedan 1976! Va? Sen 1967! 76! Jag hörde bättre, det kommer ordna sig. Högertrafik, vad har det med saken att göra? Den här gatan är ju enkelriktad! Du, det enda som är enkelriktat är det i huvudet på dig! Nu försvinner du i min åsyn, ser du. Men, ska jag stena dig? Det här kommer ni att få ångra. Du, det enda som jag ångrar det är att jag inte la in backen och körde på det en gång till. För övrigt har vi haft högertrafik i det här landet sedan 1967 och därmed basta. 76! 67! Ja, det här var ju snyggt. Hur ska vi nu ta oss dit, har du tänkt dig? Dit? Vad ska vi dit och göra? Jag ska inte dit. Nu du har klockan så får jag ingen med det här. Ja, men de har ju champagne där. Champagne? Hur kan du tänka på det nu? Jag får ju sparken nu. Jag kommer att bli degraderad till passagerare. Du ska vara glad.
Du ska vara glad att du lever överhuvudtaget, du. Lever? Vad ska jag leva för nu när jag inte får någon medalj? Flytta på dig. Ja, det är klart. Ha. Vad gör vi nu då? Säg som ett parti alfabet. Fia med krock. Eller Fia med krock. De står ju där och väntar på oss. Vi måste ju dit och tala om vad som har hänt. Ja visst, åk ni. Jag tänker då definitivt inte åka dit. Ja, men det var jag och Bettan som var... Och du, det var bara du och den där gubben som egentligen såg vad som hände. Nisse, du är ett geni. Ja. Det är ju ingen som behöver få reda på att jag har klockat. Bara vi snor oss nu innan den där surgubben återvänder. Vart då? Vad ska vi då? Vi ska till stadshuset och ta emot ett pris. Nej, det kan vi inte göra. Vem som helst kan ju se att du är krockskadad. Aj! Det är väl inte farligt. Det går ju att täcka över. Menar du att du tänker bluffa till dig priset? Nu när du har krockat och allt. Ja, men alltså, vadå bluffa? Det är väl inte att bluffa? Jag menar, det är ju Göteborgs bästa spårvagnsförare. Jag har sett ut mig till. Jag menar, då spelar det väl ingen roll hur jag kör bil. Ja. Undrar vad Henry tycker jag. Ja, i så fall så får du gå utan mig. Nej, men Bettan, vänta. Det här tar priset. Nej, men du vänta lite, Bettan. Det är inte så. Aldrig i livet. Ja, då är vi på väg då. Så vad ska jag göra nu? Nej, men det känns ju pinsamt att komma dit ner utan sin fru. Ja, men du kan bluffa om det också. Ja, säg att hon är på bio, säger du. Det kan jag väl inte säga, det är hon ju inte. Nej, men annars är du ingen bluff. Tack så rör det. Och jag kan väl säga det att... Nej tack, vi ska ingenting om. Så. Alltså som jag sa så har de så här... Känn på den här. Nej men inte! Nej men här kommer han ju! Världens säkraste förare! Hej. Hej. Och tack så hjärtligt, tackar, tackar. Min fru är på bio om du undrar. Min fru är på toaletten och klistrar. Rolf Junstedt, va? Vilket sammanträffande! Det heter jag också! Va? Nej, jag är Stig Brynfeldt, ordförande i trafikutskottet. Ja, det vet jag väl. Va? Jaha. Då börjar vi alldeles strax och det enda vi väntar på är landshövdingen. Då kanske vi kan passa på att ta lite bilder så. Ja, visst ja. Gärna det. Ja, du kan också vara med Rolf. Kom. Filma på bara. Rolf, kan inte du vända dig liksom mot kameran? Nej du, jag fick som fruktansvärd nackspärre nu känner jag. Ja, det är väl den här luftfuktigheten här inne ser du. Roffe. Ja. Grattis. Tack ska du ha Henry. Tack så mycket. Släppte den. Vilken? Nackspärren. Just det, skönt, underbart faktiskt. Kan inte du Rolf, bilen, går den bra? Nej, går inte alls. Nisse menar att jag har parkerat den och stannat av hela motorn. Ja, alltså ni måste bara ner och titta på den. Den blänker som en juvel. Rolf, ta bort henne från ansiktet va? Jag fick just en sån fruktansvärd handspärr här kände jag. Roffe, står bilen på parkeringen? Nej. Va? Nej, du vet att det är så himla svårt att få tag i parkeringsplats för här års. Ja, vi parkerade i Borås och tog taxi tillbaka hit. Mm. Handspärr? Nej, handbromsen. Just det. Mm. När vi parkerade. Just det. I Borås? Ja, vid djurparken där. Rolf och Stig, kan inte ni ta varandra i hand? Jo, visst, gärna. Oj! Har du råkat ut för en olycka? Va? Nej, du vet, jag kör ju inte bil. Vadå? Du lånar ju min. Ja, men jag menar, jag kör ju inte med rakapparat, utan jag kör alltså vanlig hyvel. Och det var därför jag skadade mig i pannan. I pannan? Ja, han har hormonfil sen puberteten växer ut. Men Rolf, var har du flyga någonstans? Skulle inte hon också vara med på en liten bil? Är du fullkomligt trång i huvudet, eller?
Jag sa ju att hon är på bio. Eller tror ni att jag bluffar om det också? Men bluffar? Så, så, så! Då kan vi börja. Nu kommer landshövdingen. Ja, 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 det ska bli jätteskönt att få sin lilla medalj. La, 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 la. Kära vänner. Kära vänner, förlåt att jag är lite sen. Men jag har just haft vad man kallar närkontakt med medborgarna. Jag har, och det som är en. Jag har nämligen krockat med en person som var klädd i kycklingkostym. tack, Stig. Tack. Ja, ja, nu ska vi inte låta mer tid gå till spillo. Stig, medaljen. Ja, låt... Får jag be årets säkraste förare att stiga upp här på podiet, mina damer och herrar, Rolf Allan Mjulstedt. Stig, Stig, vad är det? Inte Rolf här? Jo visst, visst, Rolf, kom nu. Och han har lite rampfeber, det är bara det. Nej, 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 jag vill inte, nej, jag vill inte, nej, jag vill inte. Vad gör den mannen här? Det är vår pristagare, Göteborgs säkraste förare. Han! Det var ju han som körde på mig! Va? Och till råga på han så smet han från olycksplatsen! Va? Stämmer detta? Nej, bara väldigt lite. Ja, det var ingen som såg det heller. Det blir inte tal av att ge den här galningen något pris. Det skulle bli skandal. Skandal! Släpp mig, Henrik! Gör det, Rolf! Du kommer i alla fall på första sidan. Nej, nej, nej! Inga bilder!